Ludvig, seger i första SHL-matchen i Rögles historia. Hur ser du matchen mot SOG? Jo, det var skönt. Vi började väldigt bra. Jag tyckte vi kontrollerade den största delen av matchen. Slarvade lite där, kontrollerade uppspelet mot SOG då, som tog vara på chanserna. Blev en snabba två mål under en minut tror jag det var. Men visa karaktär att vi jobbar oss tillbaka in i matchen och ja, till slut vann matchen, så det var ett bra styrka på själv. Och vad var det för dig då personligen att komma upp på den här nivån? Du har varit i Hockeyallsvenskan förra säsongen och bara gjort tre matcher förra säsongen. Hur var det för egen del? Jo, nej, men jag tyckte jag spelade helt okej faktiskt. Det är såklart det är snabbare tempo här. Förmodligen ett av de bästa lagen i Schweiz som är kända för att spela snabb hockey. Så nej, men jag tycker det känns bra. Jag har såklart grejer att jobba på. Ser jag fram emot att jobba på också, men jag tyckte det var en bra start. Snabba puckar, match mot München nu på lördag. Hur laddar man om och ställer om till den matchen? Ja, det är ta hand om kroppen. Så blir det väl en liten träning imorgon gissar jag på. Men det är bara att äta och sova och ta hand om kroppen och sen förbereda sig inför lördagen. Toppen, tackar.